ormbråken limmades ihop, fick avlivas en skadad ormbråk, kom hoppande in i trädgården i Kalmar. När den omhändertogs av Urban visade det sig att den redan fått hjälp, någon hade limmat ihop fågeln. Vi tog beslutet att avliva den för den skulle aldrig kunna återfå sin frihet igen, säger Urban Rundström, Vilthjälpen Oskarshamn. I tisdags fick Urban Rundström, 55, från frivilligorganisationen Vilthjälpen Oskarshamn hantera ett ovanligt fall, vilket Östra Småland skrivit om. Det gällde en ormbråk som påträffats allvarligt skadad i orten Ruda i Kalmar. Den skadade fågeln hade tagit sig till en persons tomt. Personen hade inte lyckats fånga den stora fågeln, men la en kartong över den och ringde polisen. Polisen hörde i sin tur av sig till Urban och hans fru Ingrid, som driver Vilthjälpen. När vi tog fram fågeln såg vi att det satt ett bandage på ena vingen, berättar Urban för Aftonbladet. Skulle aldrig kunna flyga mer, bandaget satt väldigt hårt så paret tog hem fågeln till sig för att undersöka den, men bandaget var omöjligt att få loss. Någon hade limmat fast bandaget på fågelns vingar. Vi kände att vingen var av och att det läkte ihop fel och benpiporna låg över varandra. Den här fågeln skulle aldrig kunna flyga mer överhuvudtaget. Vi fick avliva den för den skulle aldrig kunna återfå sin frihet igen, säger Urban. Deras frivilligorganisation ligger under katastrofhjälp fåglar och vilt och enligt deras regler får de inte släppa ut en fågel i naturen i det skicket. Det är alltid tungt att fatta de besluten. Men den var i dåligt skick, mager och utmattad. Enligt dem hade fågeln kunnat överleva men definitivt inte efter att ha blivit omhändertagen på det här viset. Urban tycker att det är underligt att personen som hittade och bestämde sig för att limma ihop fågeln inte hörde av sig. Känner man inte till Vilthjälpen kan man alltid ringa polisen. Någon har tänkt att de ska fixa till den så att den kan fungera igen, men det har ju inte gått så bra. Det är extremt svårt att fixa en fågel hemma, säger han.